Nu är vi på Knista, Jimmy. Och vi ska köra fyra hål tänkt med bara sjuor. Så vi har varsin sjua och vi ska köra alla slag med sjua. Till och med putter. Så jag vet inte vad som jag går fel. Åh, vad den dör! Ja, men det var... Det är inget bra. Oh, får upp den här då. Skärp dig! Nej! Oh, det, så du slår först. Du kan få äran. Jo! Jag kan få äran. Så det här är ett par fem hål. Det är... Ja, det är 470 meter långt, JB. Det är långt. Hur många sjuor tror du behöver ha för att komma in på green? 45. Jag är lite längre än din boll. Det är klart. Jag snackar 1,5 meter kanske. Ja, ah, det där är lätt 3. Lätt 3 meter. Ja, ställ dig djup. Ställ dig och mät, Martin. Den är en stor fairway. Jag tror inte den hittar den. Åh, nej! Tänkte jag lägga in den lite bara? Bara lite lägg in så. Lägg in. Och jag blåser idag. Tack! Åh, oh, vad den dör! Men det var... Det var rätt okej. Okay. Jag kommer skutsa den här borta. Nej. Här borta. Ja, bort. Där. Mm. Ja, så gjorde jag ju inte då. Det var inte bra. Nu ska vi inte gå in på detaljer här, tycker inte jag. Men han fick vinna första hålet med flit. Här kommer han vilja vara med och spela mer. Va? Okej, okay, så jag fick en sjua. Och du fick en sexa. Nej! Jag går fram till min där då, som kom 4 meter. Ja, men Jimmy, din var ju faktiskt inte lång. Den kan man inte ge dig cred för. Den luktar som en lång. Den luktar som en lång. Mashed potatoes! Får jag upp den här då? Det var jävlar. Åh, va? Åh, den är så snygg. Det skulle vara omöjligt att slå den i bunken med en sjua, men jag... Ja, du lyckades ju ändå. Vad som var så. Men vad fick jag då? Fick jag... Du fick en, sexa fick du. Vad fick du? Jag fick en sexa. Ja. Men låg du i bunken då? Nej. Nej. Det gjorde jag inte. Så... En sexa till mig, en sexa till Jimmy. Jimmy leder fortfarande med ett slag. Jag vet inte hur långt det är till över. Jag sa inte stå... Inte det, va? Över? Ja. Jag slår knappt över med en femma en vanlig dag. Jag rekommenderar inte att gå och försöka gå över vattnet. Man kan ju gå dit. Åh, vilken fyrstult som gjorde jorden där. Ja, nu, ja. Skärp dig. Jag vet inte så jag ska säga efter de puttarna jag gjorde. Som inte ni fick se. Det är... Kan jag få låna en peng? Jag har inte råd med peng. Det är sådär man måste fråga. Man måste fråga mamma och så blir det ett tjat. Åh, har du tur att den går in eller? Okej, jag har 130 meter. Det är världens djupaste bunker här borta. Ja, med plank och grejer så man kan ju stå ihjäl sig om man har gått ut. Mm. Men spela in den med en liten skurning i bollen så här då. Mm. Ska vi göra det? Hej. En liten skurning. Ungefär som i backen, i backen upp där till vänster. Ja, ungefär som en skära skinka. Ja. Och så får man ju tänka på att det är fan bara 130 meter. Åh, oh, den är vacker. Den är lång. Du vet, 130 meter med sjua, den är... Nej, den är bra. Längden var bra, men den var sned. Det var skitiga grejer när jag kollade på min tumme. Kommentar. Det är ett väldigt jobbigt läge för att ha en sjua. Sjuan är inte bra i det här läget. Han är ungefär 50 meter kanske. Och det är liksom ruff och halvvägs fairway här. Man ser inte riktigt ruffkanten, men han går där. Ja. Nej, det är bara... Det får gå bara. Det får gå bara. Och den är... Den är hård, eller? Den är hård, ja. Men vad fan? Jag stannar. Jag stannar där. Det är grym. Det är grym. Stannar då! Sjuan är en underlig klubba, men det är också den bästa klubban. Klipp in Jocke. Klipp in Jocke, säger han här. Så vi får göra det. Här kommer Jocke. Jag slog dåligt med en sjua här nu. Det får inte hända. Det får inte hända. Det är ju den klubban man alltid ska ha. Sjuan är alltid bra. Ja. Vart man ligger? På green? Sjuan. I ruffen? På
sjua. 200 meter kvar till hållet, sjua. Bunkern? Sjua. Det är inte mycket annat att göra än sjua. Nej, alltså. Sjuan är en allsidig klubba. Nu ska vi se då. Det är mycket grejer på grejer. Man får räkna med mycket sand. Man behöver inte ta i så mycket. Lägga ner klubban så. Mm. Gör vi det. Mm. Och så bara... Myra! Kan vi räkna? Ett. Så två här. Tre. Fyra! Fyra? Nej, du, jag gjorde par. Jag ligger... Två. Tre. Fyra. Åh, det är mitt femte nu. Det är ditt femte. Du behöver sätta den här. Du behöver sätta den för att vara lika. Det var inte nära. Det kan du inte... Ja, men sluta. Ja, men sluta. Den där har aldrig gjort någon ont. Åh, herre min skapare. Du! Ligger du två sämre än mig nu då? Du är två sämre än mig och det är ett hål kvar. Det känns som... Ja, men sluta räkna du! Han är som en fyraårig. Fyra, fem, sex, det är sju. Det är sju. Jag fick fyra. Då ligger jag etta med två slag. Så du sabbar hela din ledning på ett hål. Jimmy har gnällt om det här hålet sen vi åkte hit. Åh, du ligger lite innan bunkern där, Jimmy. Lite innan bunkern. Bunkern. Här. Det är inget bra. Nej, det är inget bra. Vi var överens om att det inte var. Det vi försöker göra här är att skära bollen och så komma in lite högre så ska vi förstå på bollen då. Ah, det är bunkern på den. Du, den är... Den kan vara lång, va? Åh, det är green nästan. Åh, nej, det var då nästan. Det var ju så bra, det bara gick att få ett slag. Varför la du den här? Den är verkligen... Kolla här. Kolla i gräset, den försvann när jag la bunkern i gräset. Vad har du tänkt här egentligen? Så här. Okej, det där var faktiskt riktigt, riktigt bra. Det där var inte med flit, vill jag bara påpeka. Det var helt tur. Ah, vad gött. Är inte det, det är ju för fan grin. Det är så jävla dåligt klipp här. Det här, ja, men det här är ju någon jävla halvgrin det här. Oj, vad har vi gett oss in på här då? Åh, den är bra. Du missar ju grinen. Grin, grin, jag menar grenen. Och det är så långt bort. Åh, det är så synd. Och det är så långt bort. Vad fan? Fyra. Det var vinden som tog tag i klubban. Oh, det var nästan mer. Åh. Ja. Okej. Tutta tira när du då. Gör inte som jag gjorde. Så. Hur många puttar gjorde du? Hur många? Så. Hur många slag fick vi här nu då? Sex. Sex slag. Och hur många slag fick jag? Mindre. Ja, jag fick mindre. Vad fick jag då? Fyra. Jag skulle putta för... Nej. Jo. Jag skulle putta för par. Ja. Ja. Och du missade. Missade. Och fyra. Nej. Jo. Jag duttade ju till den. Ja, det var ju tredje. Nej. Jo. Nej, fem. Fem måste jag ha fått. Fem fick jag. Och du sex. Ja, så leder tre under mig har du. Det blåser så mycket också. Kom in här. Det blåser för mycket. Det blåser massor här. Vart ska vi stå? Ja, skriv i kommentarerna vad vi ska spela med nästa gång för gubbar. Vi kör. Nu har du ju varsin sjua då. Varsin sjua. Men nästa gång så vi behöver vara svårare. Från driver till puttna. Putt tar vi inte. Så skriv i kommentarerna. Den som får mest kommentarer, den klubban kör vi. Så kör vi. Nu ska vi spela vidare med sjuan här. Ja. Vi har några hål kvar. Tack för att du tittat. Hej då. Säg hej då.